går han. Ja, lugn ner. Ja, det är lugnt. Ja. Det är god lyft han. Ja, kom åt den, Henke. Du måste hjälpa mig, säger jag. Nej. Du måste hjälpa mig. Jag säger så måste du göra det. Ta spjut, säger jag. Nej, men jag vill inte det. Du, ta spjut, säger jag. Kör nu. Kom igen nu, säger jag. Nej, men kör! Akta kroken. Min rygg är inte packt upp, säger jag. Kör! Ja, det här är det. Min rygg är packt upp, säger jag. Vad är Henke, ta över. Nej, du måste ta över. Nej, han kör. Du måste ta över, säger jag. Vill jag köra upp? Vi sätter fast den här i knapen. Ja, ja. Kör vi inte. Var ska jag köra framåt? Rakt. Han är ganska rakt under. Jag har en knapp på mitt sånt där sjö, längst bak. Knapp? Ja, det är alltså att skriva in, menar du? Jag har den här! Här då, han kommer här. Fortsätt. Nej, han är rakt under. Backa nu! Ja, jag vet. Måste lyfta den högre upp. Ja, men jag lyfte Henke riktigt. Han robbade inte mer. Det gick inte mer. Du bestämmer farten, Henke. Ja, men det här är jättebra. Den här jävla lyften. Ja, bara nu. Akta. Nu tappar jag taget. Helvete. Bra, fortsätt där. Bra, Sanke. Kom igen nu. Kom igen, Sanke. Nej, det... Kom igen. Nu börjar jag ta stopp. Nej, ja. Kom igen. Bra, Sanke. Nej, då. Han kommer så jävla. Nu kommer han. Han är 2 meter ifrån. Ställ dig där. Jobba nu. Hjälp åt han, Micke. Hjälp åt, Sanke. Ja. Nu kommer han då. Harald! Ja. Frikoppen! Thailand! Kommer här! Ja, men nej, du släpper inte kroken! Jag har den! Ja, men när kommer mot mig! Då simmar jag av! Jävla grej! Om han börjar spratt! Nej, du, jag kommer upp nu! Tumpt mig! Nej, släpp. Ta upp mig, jag har vatten. Ta upp, jag har vatten i. Jag tar upp det, Zacker, inga problem. Ta ett kort på. Woho! Rest 2014. Sveriges nationaldag. Nej, fan Henke, vi släpper tillbaks han nu. Det är klart, det bestämmer du. Ja, det gör vi. Ingen diskuterar. Tack kompis.
vänta, vad kan du göra? Där då. Hej då kompis. Syns nästa år.